Jag vet inte hur det är för dig om du någon gång har befunnit dig i en grupp eller en organisation eller en relation där det inte riktigt har funnits någon form av tillit. Där saker och ting inte har fungerat så smidigt och bra som man skulle vilja önska. Att man inte har nått de målen som man har satt upp utan missat dem och missat på deadlines. Där det har funnits konflikter, det har inte funnits den där goda stämningen. Jag har gjort det i alla fall. Och därför ska jag prata lite grann idag om tillit. Tillit är vad man kallar för ett palindrom. Ett palindrom, det är ju ett ord som stavas likadant framlänges som baklänges. Och det är egentligen inte det viktiga ordet tillit, men det kan ju vara en intressant liten extra variant. Så tillit är ju någonting som byggs mellan personer, och det kan vara mellan två personer, det kan vara personer i en grupp, och som gäller båda hållen. Så om vi inte har tillit i en grupp eller en organisation, jag vet inte vilket av det här som du kan känna igen från de tillfällen när du har varit någonstans där det faktiskt inte har funnits tillit. Det blir dubbelarbete. Det går ju inte att delegera för man litar ju inte på att folk gör det de ska göra. Vilket kostar extra tid naturligtvis. Det blir en massa flaskhalsar för jag måste ju kolla att den som jag har gett någonting till att de faktiskt gör det också. För jag kan ju inte riktigt lita på det. Det blir en massa missförstånd. Kanske för att om jag litar på någon så kommer jag inte kommer lite misstolka vad de säger. Jag kommer lägga ihop en massa saker som inte alls stämmer och så kommer jag missförstå det hela. Det blir en massa skitsnack i korridorerna. Och tänk hur mycket tid man skulle spara om man slapp det skitsnacket. Det blir ofokuserat för man tänker egentligen på andra saker. Och det blir en ganska hög personalomsättning. Och är det någonting som man vet så är det att personalomsättning kostar. Att plocka in en ny person i organisationen kostar ganska mycket pengar. Så alla de här sammantaget ger, oavsett om vi tänker euro, pund eller svenska kronor eller till och med dollar, så ger det en ganska stor effekt på sista raden. Så tänk om det fanns ett sätt att bli av med alla de negativa bitarna som dålig tillit i organisationen för med sig.